Tjena allihopa, eller hej allihopa. Nu är Dogge tillbaka med en ny video. En ny tröja har jag nu. Ja, jag tänkte bara säga. Idag tänkte jag berätta om hur det var på det här med Overpower. Det här var rätt kul om man kunde spela Fortnite. Men nu, jag gjorde upp 3 videos, men de har inte fått så himla mycket views. Nej, Fortnite är ju rätt ute just nu. Inte man som spelar just nu. Nej. Men jag vill berätta hur jag tyckte om att vara på Overpower. Det var ett ganska tråkigt ställe. Inte så intressant. Jag håller med Kevin och Albion. Det var ett ganska tråkigt ställe faktiskt. Det var kul att spela Fortnite. Men jag kommer nog inte gå dit mer. Nej, det var inte min grej direkt. Om jag hade varit kvar på skolan så hade jag fått ha matte och engelska. Jag hoppas du hade roligt, Kevin, på skolan ändå. Och hade engelska matte. Jag hoppas du hade roligt. Och jag och Albion, vi hade kul att spela Fortnite. Men vi kommer nog inte gå dit mer. Nej. Så jag håller med dig, Kevin. Jag håller med dig, Kevin, om det här. Om det stället att det är ganska tråkigt. Det är faktiskt rätt. Det såg inte så roligt ut. Nej, det var bara kul att få testa, men nu vet jag att det inte är så roligt. Till nästa gång. Ja. Men ja, ja men gilla, kommentera, prenumerera så hörs vi i nästa video. Ja. Så får ni ha det så bra. Nästa video blir en kvällsvideo. Tack för mig. Ha det bra. Hej då.